Alltså det är ju skandalöst. Jag tänker ta upp det här med facket. Facket? Med facket. Facket? Med facket. Ja men det är väl självklart. Hörru du, din förbannade sprätt. Och jag är så förbannat trött på att få reda på sånt här i tidningen. Men ingenting är negativt. Skitsnack! Gustav, jag förstår hur ni känner. I helvete du förstår, för i så fall så kan du fara åt helvete. Vänta lite, jag vill prata med dig. Vad i helvete menar du med att inte informera oss för? Jag ska gå till facket, jag ska se till att stoppa den här galenskapen. Den här gången, Gustav, är du och jag på samma sida. Nej du, jag ska gå till facket, jag ska se till att stoppa den här galenskapen. Den här gången, Gustav, är du och jag på samma sida. Jaså?